Det kanske berodde på att jag tryckte på fel knapp. Nu ska ni höra mig. Ja. Tack för att jag har fått komma hit. Jag vill direkt säga att jag har ju min lilla historik att berätta, men det finns ju Radio Nord-veteraner i lokalen som ni kan prata med. C.V. Ungemark, Lars Branje, Kenneth Aghed. Så att ni kan ju fylla på om det är något som ni anser att jag säger fel. Det var ju så här att i 30 år så fick jag frågan, eftersom jag som väldigt ung blev journalist och har mitt efternamn: när ska du skriva en bok om Radio Nord och din pappa? Och jag svarade alltid, det kommer jag aldrig att göra. För det är så komplicerat att skriva om sin egen far. Och jag väntade och väntade att någon annan skulle göra det. Jag såg såna här stora vetenskapliga projekt som skildrade Sveriges Radio i 18 band och allting. Jag tänkte, någon måste väl skriva en doktorsavhandling om Radio Nord och den kommersiella radions födelse också. Men till slut så förstod jag att ingen kommer att göra det här om inte jag gör det. Och då kände jag historiens plikt, eftersom jag också hade räddat allting som min, ja, när det gällde den historiska skedet så var min pappa helt ointresserad av liksom sitt eftermäle. Han hade, om inte jag redan som 15-åring hade sparat saker som han ville slänga från Radio Nord, så hade ingenting blivit kvar. Men sen när han hade gått bort 88 så rensade jag hans kontor, och då fanns det ännu mer, då fanns det klippböcker och sånt där. Så att det låg ju till grund att jag till slut skrev den här tjocka boken som till slut blev 450 sidor med allt. Den här mannen, Jack Kotschack, hade ju framför allt en väldig framåtanda. Det syns nästan bara på bilden. Han var väldigt charmig. Han var ibland en bra affärsman, men lika ofta en väldigt dålig affärsman, beroende på att han var så fruktansvärt otålig och aldrig ville fortsätta med det som fungerade bra. Där är ju liksom hans favoritpås när han får vara filmproducent. Det var ju jätteroligt. Här är ju också typiskt. Bildtexten till den här bilden som var då i Veckojournalen var att direktör Jack S. Kotschack har fått en egen bil döpt efter sig. Detta är nämligen en Fiat Jack, står det i bildtexten. Och om ni letar i era böcker efter Fiat Jack så finns det ju såklart ingen sån bil. Men han hade ju satt på sitt eget märke där det stod Fiat Jack. Och det var också typiskt farsan. Så han var framåt. Men hur hela det här äventyret började, det var just genom filmbranschen. Han var i Dallas, Texas, och mötte Gordon McLendon för att tala film. Gordon hade gjort en av tidernas sämsta filmer, The Killer's Shoes. Mördarrottorna anfaller, svensk översättning. Och de mördarrottorna var ju utklädda hundar, för de genom ett genetiskt experiment hade det gått fel. Så de hade blivit väldigt stora. Och då var det en svensk blondin, Ingrid Gode, som var skönhetsmiss, som var med, för man måste ju ha en snygg tjej med i skräckisar. Och då trodde Gordon att den skulle gå och sälja till Sverige. De hade en gemensam bekant och farsan var i Dallas. Men istället för att tala film, eller efter väldigt kort tid, så kom de in på radio. Och då visade sig att Gordon var ju en nyskapande radioman i USA, The Old Scotchman, så han hade gjort massor med fin radio själv och startat en massa radiostationer. Och han kände till att Radio Merkur hade startat i Danmark och sände från en båt. Så att
det var den absoluta upptakten. Och då måste man förstå lite av tidens anda. Det var ju 50-talets andra hälft. Det var, man ser bara på annonserna att det var optimism. Det gick bra för Sverige. Man skulle konsumera. Typ Findus TV-soppa. Respor. Ja, det var en positiv tid. Och så fanns det ungdomar som grupp. För ungdomar tidigare, ja, de fanns, har alltid funnits, men de räknades inte så mycket förrän på 50-talet att det blev ungdomar var en intressant målgrupp. Det ser man ju perfekt på den här annonsen för stickade ulltröjor. Det är ungdomar. Men musiken, var fanns den? Ja, den fanns ju i varje fall inte i Sveriges Radio. Hur lät musiken? Ja, det vet ni ju alla. Se om jag kan köra ett litet. Alltså den musiken man ville höra. Men den spelades inte mycket i Sveriges Radio. Det var P1 och P2. En timme grammofonmusik ungefär per dag. Allt innehållande en marsch eller avslutades med en marsch. Och så då Sveriges Bilradio på lördagar. Med oftast två rocklåtar. Till exempel Little Richard och Elvis varannan vecka ungefär. Det var ju det hela utbudet. Så att om man tänker på förutsättningarna för att starta en kommersiell radiostation, om man nu bara kunde hitta ett sätt att göra det, eftersom Sveriges Radio hade fortfarande monopol, så var det ganska goda förutsättningar. Det kom väldigt lite ny musik i Sveriges Radio. Sveriges Radio sa nej till referat från Ingos VM-match i juni 1959 som hela Sverige ville höra såklart. Och då gick ju svenska Philips in via Radio Luxemburg. Så folk var ju uppe och klättrade på alla sina hustak för att få antenn så de skulle kunna höra Ingo boxas. Och då fick ju alla höra kommersiell radio. I samband med Ingo-matchen. Sverige var moget för denna sak. Radio Merkur var ju absolut inspiratörerna. Och det var en ung dansk som hette Per Jansen. Som hade lyssnat på Radio Luxemburg. Men han visste också att USA hade en propagandasändare i Medelhavet på en båt. Så då började han fundera på det här med en båt just. Och sen hade han en kusin som läste juridik på Köpenhamns universitet. Så det var de som kom på den magiska formen. Om man lägger en båt utanför territorialgränsen. I det här fallet då nere utanför Öresund. Då borde det inte vara förbjudet, för det är ju inget land som bestämmer där. Och det var ju därför Radio Merkur är den verkliga pionjären på det här. Och det var ju Radio Merkur som Gordon kände till och började prata med Jack om. Här tror vi är första gången det skrivs om det. Tisdagen den 23 juni 1959 i Expressen som Jack hade goda kontakter med. Kommersiell radio i Ålands hav. Det var ju två dagar innan VM-matchen. Så att det var ganska bra timing faktiskt. I november 59 var Kongården över. Dels var han ju en stor radioman, men han hade ju väldigt många kompisar som hade pengar. Oljepengar och andra pengar från Dallas. Och
De mötte pressen på restaurang Fratis. Och sen gick de på ett vad de tyckte var ett väldigt viktigt möte med annonsbyråföreningen och frågade rakt ut: om vi startar en kommersiell radio, kommer ni att vilja annonsera? Ja visst, sa ju de. Det vill vi ju absolut göra. Även om det är fortfarande radiomonopol och så. Ja, inga problem. Vi vill lära oss det här med radioreklam. Det kommer ju att komma förr eller senare till Sverige. Så att de fick grönt ljus, tyckte de, Jack och Gordon, från annonsbyråföreningen. Men det dröjde ju länge innan man kom igång från det här slutet av 59. Hela 1960 gick ju, man skulle hitta en båt. Man skulle ha den här stora höga masten. För det var alltså... Det fanns ju inte, så man får komma ihåg att Radio Merkur, som låg så nära Danmark, kunde ju liksom sända på FM, men Radio Nord var ju tvungen att sända på mellanvåg, för de var ju tvungna att lägga sig ganska långt ute i Östersjön för att hamna på internationellt vatten. Så att förberedelserna tog lång tid, men till slut hade man alla bitar på plats. Och den 8 mars, jag tror inte man firade kvinnodagen på den tiden, men nu gör man ju det den 8 mars. Klockan 10 på morgonen. Varför just den dagen? Jo, för den dagen, det var ju en onsdag förmiddag och Sveriges Radio hade sändningsuppehåll när Radio Nord startade. Och jag brukar alltid berätta vad som hände sen då i Sveriges Radio. Klockan 12 kom de ju igång igen med 12 slag och dagens dikt, precis som idag. Sen var det 10 minuter grammofonmusik. Sen var det ett föredrag om ekonomisk gödsling som pågick i 20 minuter fram till luncheko 12.30. Det säger ju ganska mycket om, så att säga, konkurrenssituationen och vad Sveriges Radio gjorde. Så att Radio Nord kom med blandad musik. Efter ett kort tag kom de med topplister. Nyheter varje timme. Det var ju också väldigt nyskapande. För Sveriges Radio hade ju sändningar, nyhetssändningar, bara vid vissa givna tidpunkter på dagen. Tävlingar. Det var också väldigt bra. Och lyssnarkontakten. Att man från början sa, det hade Jack lärt sig av Gordons erfarenheter från kommersiella stationer i USA. Det är jätteviktigt det här att fråga hela tiden vad lyssnarna tycker. Och ha massor med tävlingar. Det är de ju galna i på amerikanska station. Nu för tiden är det ju även i svenska kommersiella kanaler. Men det här var ju ganska nytt här då. Kontoret där några stycken som är här har jobbat. På Kammarkagatan i stan. Där de flesta program spelades in på band. Sen flögs de ju ut och droppades över båten. Farsan satt mot gatan där längst bort. Jag kommer faktiskt väl ihåg när man fick följa med honom ner till kontoret. Radio Nord i takt med tiden för hela familjen. Jag pratade med någon innan jag började här. Det är viktigt att komma ihåg att det var ingen nyskapande rock'n'roll-radio. Det här var snarare melodiradio, för det var också en policy från farsan. Att man skulle göra alla lyssnargrupper till freds. Så att det var lika mycket dragspel och sånt där. Men det fanns ju de här topplistorna och där var det ju mer modern musik. Man skulle aldrig veta vilken nästa låt var. Var ju farsans policy. Båten där och båten där. Ni kommer sen att få se hur båten ser ut idag. Min favoritbild från Radio Nordtiden.
Det här är när de hade pristävlingen när man skulle gissa när det här isblocket hade smält ner. Då blottades det en briljant ring och den som gissade rätt tidpunkt fick ju förstås ringa. Men om ni tittar på den här bilden från Sergels torg så är det ju liksom Sverige i koncentrat. Det är liksom blåsorkester, det jobbar i blåställ, det är fina damer, det är precis allting på en bild. Och det här isblocket fick flyttas ett antal gånger för att polisen sa då att nej, ni har inte tillstånd att sätta ut det här. Så det flyttades fram och tillbaka. Till slut fick det... Det slutade sina dagar ute på Karby gård ut mot Vallentuna där farsan hade en kompis, eller egentligen min mamma. För det fick inte vara kvar i stan. Och man kan ju säga att Jacks kontakter med myndigheterna var ju ständigt dramatiska, om vi säger så. Ni vet ju att det politiska etablissemanget tyckte ju redan från början att ja, det är möjligtvis inte i lagens bokstav förbjudet eftersom de ligger ute på internationellt vatten. Men det är ju ett otyg det här. Vi måste försöka hitta ett sätt att stoppa det. Så det jobbade man ju med absolut hela tiden bakom kulisserna. Här är lite illustration. Jag vet inte vad de flickorna heter. Är det någon som kan säga det? Hon nej. Längst till vänster sitter där. Ja. Då kanske du vet vad de andra heter också. Ja, Anita Byström. Ja. Längst till höger. Hon i mitten kommer. Nej. Assi. Ja, Assi heter hon. Det är hennes smeknamn. Ja. Jag kommer inte ihåg efternamnet. Men det här visar i varje fall det här med lyssnarkontakten. Alltså att skicka in tävlingssvar och så. Att det kom rätt mycket brev. Och artister som kom till Sverige kom ju alltid på besök till Radio Nord. The Platters som var jättestora då. Ni ser att det är på Radio Nord för de har topplistan där bakom. Ett diskjockeygäng, bland annat Harry Brandelius och hans fru, den unge Sten Hedman, Elsa, de hade ju liksom lite så här kändisdiskjockeys också, skådespelerskan Elsa Pravitz, den långa sammetsrösten Gert Landin, Lennart Atterling längst till vänster. Och så var det, vad hette den damen där som hade första husmorsprogrammet som står bredvid Lennart Atterling? Ja, strunt samma. Båten igen. Nyhetsverksamheten. Vi har ju både CV och Lasse Branja här. Den var ju tvungen att skötas givetvis direkt från båten. För det kunde man ju inte spela in i förväg. Då blev det inga bra nyheter. Och Radio Nord var först med många saker. Dag Hammarskjölds död, eller rättare sagt nedskjutning får man väl säga först. Och osäkerheten om man var död eller ej. Och även Gagarins rymdfärd. Här är också roligt för att visa att man präglade ju under sina korta 16 månader i eten så var man ju med massor av tidningar. Radio Nordvalsen skrev ju Evert då till premiären. Farsan förstås kröner Miss Radio Nord. Kokbok. Vad ska man säga att det var? Inte kanske någon slags karneval. Fanns det ju flera svenska städer där man skulle klä ut sig till någonting med Radio Nord-anknytning det här nere. Och så har ni ju själva Radio Nords signaturlåt kan man nästan säga. Putti putti, om jag bara hittar ner till ljudillisen. Nej, vi struntar i den. Affärerna gick inte så bra. Farsan var
ständigt under press från de amerikanska finansiärerna. Varför tjänar ni inga pengar? De tyckte visserligen det var roligt att komma till Sverige och träffa snygga svenska tjejer och sådär. Men at the end of the day så ville de ha tillbaka på sin investering. Och det var ju ganska stora pengar för att bygga upp hela den här verksamheten. Tidningarna, alla egentligen dagstidningar utom Expressen var emot Radio Nord på ledarplats. Sen kunde man ju skriva någorlunda neutralt på nyhetsplats. Men tidningarna var emot, för de ville ju inte ha en konkurrent om annonsintäkterna. Kunde man liksom slippa det så var det ju jättebra. Regeringen redan innan Radio Nord hade kommit igång så sa man i riksdagen att ja, de företag som annonserar i den här illegala sändaren, de kan ju inte räkna med några statliga kontrakt. Det var ett väldigt tydligt hot. Och de här reklambyråerna som innan start hade sagt att ja, vi vill absolut annonsera. Ju mer de förstod att det blåste kyliga politiska vindar så blev de mer och mer och mer tveksamma. Så att det var alltså mer småskuttar som Brodman och sådana som inte hade något att förlora som kunde. Men inte Volvo och SAS och sådana stora företag. De hade för mycket och starka relationer till de som bestämde för att vilja gå. Men ett antal mindre affärer och affärskedjor kunde ju profilera sig väldigt starkt i Radio Nord. Det fanns ett antal ganska allvarliga synpunkter som man inte kan skämta bort, och det var ju att bakgrunden till Sveriges Radios monopol var ju att när radion kom på 20-talet så tyckte man att radion var enormt viktig om det skulle bli krig till exempel. Man måste ha kontroll över radion, och det var inte bara i Sverige. Och sen tyckte man att det här, vi ska fostra folket, det låter ju ganska hemskt idag, men då var inte det speciellt kontroversiellt att ha lite folkuppfostran, skolradio och sånt där. Sen tyckte man att det var stötande att Radio Nord hade amerikanska ägare. För vad skulle hända, sa man, om det blev ett kritiskt läge i vår del av världen? Var fanns då deras lojalitet? Det tyckte man inte heller om. Och så var det vanliga, men tänk om alla bara startar en radiostation, hur skulle det se ut? Och så var det visst en sak till. Den här gubben, min far, han hade en otroligt hög profil och han älskade att retas med myndigheterna. Och det gäller inte bara bilar och kostymer, utan det är hela hans sätt. När till exempel de förlorade den första flaggan som man hade från Nicaragua, då sa det spelar ingen roll, vi har 6 olika flaggor till på lager. Och då kan ni ju tänka er vad de som bestämde tyckte om sådana yttranden. Sen flög han ju ner till Hamburg över dagen och köpte en flagga från Panamas generalkonsul som säkert inte var billig heller. Men alltså han hade en profil som retade folk. Då var det där. Nej, vi har 6 flaggor till i reserv. Det är så här, när man tittar tillbaka så han gör allt för att retas. Jag kallar honom främlingen i folkhemmet, och det tycker jag är ganska välfunnet.
det här med citat en skum finsk flykting. Det skrev alltså Sveriges Radios styrelseordförande Per Eckerberg till statsminister Tage Erlander i ett brev som jag hittade då när jag höll på med boken. Vem är den här Jack S. Kortsack egentligen och hans eländiga lilla båt? Det är ju en skum finsk flykting. Det finns faksimil på det brevet i boken. Nu är ju inte den här boken ny. Jag kommer inte riktigt ihåg. Den är väl 6 år nu eller något. Men det finns en hel del i den förstås, i den tjocka boken. Det kom en skiva också med Radio Nord och Radio Syd låtar. Andra kammarsalen, 28 maj 1962. Jack och en del av hans medarbetare sitter där på läktaren. Jag har fått för mig att han ändå hade hoppet uppe väldigt länge att ett under skulle ske. Men det var ju absolut kört alltså. Socialdemokratin var emot, Centern var emot, Vänsterpartiet som väl då fortfarande hette Kommunisterna var emot. Så att det fanns en jättestor majoritet för att förbjuda det här. Frågan var ju bara hur ska vi få stopp på det här eländiga saken? Här var då Jacks huvudmotståndare, kommunikationsminister Gösta Skoglund. Han var så kort och Jack var jättelång, så det var även rent grafiskt så var det väldigt sådär. Ni ser ju faktiskt att han är ganska kort om man ser honom i relation till talarstolen. Detta är bara en enkel sakfråga, sa han hela tiden. Det är ju ingenting att diskutera. Vi följer bara internationella konventioner. Ja, så var det, tyckte han. Förbud att annonsera i denna radiostation. Det kan man ju till exempel diskutera utifrån yttrandefrihetsaspekten. Att varför skulle man inte få annonsera just på Radio Nord? Eller då om vi säger i denna typ av radiosändare. Förbud att transportera saker till båten. Och yrkesförbud då förstås måste man säga. Om man inte fick arbeta där heller. Så det var väldigt långtgående åtgärder för att få stopp på denna, som många då tyckte, harmlösa underhållningsstation. Men man gick stenhårt fram. Och lagen skulle ju träda i kraft då 1 augusti 62, men de slutade ju mer än en månad tidigare. Farsan hade ingen lust att bli martyr, så han slutade i förväg. Det fanns ju de som tyckte att man skulle vänta. Ingrid Gärde Widemar som var folkpartistisk riksdagskvinna och jurist. Hon var ju den som hårdast kämpade för Radio Nord. Och hon gjorde det mycket med argumenten att det här är för långtgående åtgärder. Det är i strid med ett allmänt rättsmedvetande. Och dessutom var det så här. Tvångsåtgärderna står inte i paritet med citatbrottet och Europarådet skulle ta upp de här frågorna någon månad senare. Men i Sverige kunde man inte vänta och man ville dessutom ha den här frågan ur världen under vårriksdagen 1962. Så man gjorde massor med saker för att alltså till exempel så forcerade man behandlingen i lagrådet och sånt där för att man skulle hinna den vår. De här då som inte ville lagstifta,
de var nog lurade, tyckte i varje fall regeringsorganet Stockholms-Tidningen. Där sitter Olin, Heckscher och Gärde Widmar. Titta på den här mannen som gör så. Den här teckningen kände jag inte till förrän jag var precis i slutfasen av skrivandet av boken, så hittade jag den här bland farsans efterlämnade klipp. Och jag blev ganska chockerad faktiskt. Jag var tvungen att skicka den till chefen för Judiska museet och fråga, är inte det här en klart antisemitisk teckning? Och det skickade hon tillbaka svaret direkt. Jo, det är det. Och så skickade hon några motsvarande teckningar från 30-talet. Det här är den klassiska juden. Farsan var inte tjock alltså. Men här är han, smilar och ställer sig in. Och han lurar de här stackars politikerna. Så det här var ju lite extra chockerande, tyckte jag, att det fanns även den aspekten med det hela. Även om jag tror att det hade nog gått likadant ändå. Men man passade ju på att klämma dit honom utifrån hans ursprung också. Hoppas härskapet sitter bekvämt, säger den lismande juden. Usch, det där tyckte jag inte om alltså. Sista juni 62. Då fick farsan sätta på sig sin pirattröja. Han hatade ju att åka ut till båten. Han var ingen sjöman alltså. Men han satte på sig sin fina båtmössa och sin pirattröja och sen serverades ju, eller hur Kenneth, du var ju där ute. Det var ju till och med pirattårtor den sista dagen. Med kors på. Och kastade vi Brodman. Exakt. Det var liksom slutet när sändarna var avstängda, så gick kassetten med Brodman över bord till havsgudarna. Då var det över. Och det var ju enormt press uppå där ute då. Så där ser Bonjour ut idag när hon ligger på havets botten i Thames mynning, kan man säga. Den är avbruten, ni ser där att aktern ligger för sig. Och det där, det här är från Londons hamnmyndighet med värmekamera. Och vad heter vår vän i Norrköping som ordnade Radio Nordgalan? Håkan, ja. Han är ju kompis med en engelsman som har dykt på båten. Man måste ju ha speciellt tillstånd för att gå ner och dyka där. Och det är noll sikt. Men den här engelsmannen berättade för Håkan Tornell i Norrköping. Han var nere första gången och han fick ju så här treva sig efter skrovet. Och så stack han in handen och kände att det var någonting där. Och så drog han ut. Då hade han 4 EP-skivor i handen. Så att det finns ganska mycket kvar alltså. Men båten är ju helt förstås sönderrostad. Och det var det väl redan innan. Då var det ju Radio Caroline alltså på övertid. För då hade ju även i Storbritannien hade man ju instiftat en motsvarande lag då. Så att den sjönk ju i en storm. Och de sista ombord, som man alltid säger, var 2 diskjockeys som sände in i det sista. Och sista orden var, nej, nu måste vi nog faktiskt gå i livbåtarna. Så att det var ganska tappra killar. Men Mi Amigo, som blev Bonjours nya namn när hon hade kommit till England, är ju otroligt berömt radiofartyg i England. Där är jag och farsan. Jag ska bara göra en liten bonus. För jag har lite tid på mig. Ni ska så faktiskt... Ja, boken vet ni. Nej, jag trodde jag hade bonusen här. Jäklar. Ja, jag har nämligen skrivit klart en ny bok. Och den trodde jag att jag hade här på bildspelet. Men det hade jag inte. Men den kommer i augusti.
Och det är också en bra historia för att den heter Resan till rockens rötter. Och rockmusiken innan Elvis i slutet av 40-talet, den var ju svart och kallades rhythm and blues. Och Elvis gjorde på sin andra singel Good Rockin' Tonight, som var skriven av en man som heter Roy Brown. Och i mitten av 70-talet så var Roy Brown, Charles Brown, Ruth Brown, Wynonna Harris, Amos Milburn, alla rockpionjärer var bortglömda. Då, men de levde. Och det var en svensk man som letade rätt på dem och gav ut skivor med dem och tog dem till Sverige på turnéer. Så det handlar min nästa bok om. Jag hade väldigt gärna velat visa omslaget, men nu har jag klantat mig i bildspelet, så det kan jag tyvärr inte göra. Ska vi ta lite diskussion eller frågor eller kompletteringar från Radio Nordveteranerna? Det finns stort tack till att börja med för en mycket intressant redogörelse och redovisning av en tidsepok som är så här försvunnen. Ja. Men väldigt roligt att få återuppliva det igen. Men vi gör så här att är det frågor så har vi tid en stund framåt. Mm. Ja, jag är ju då från det vackra landskapet Skåne. Ja, det hörs. Ja, och har växt upp med Radio Syd. Ja. Från morgon till kväll och även på nätterna när föräldrarna väl hoppades att man låg så. Vi var ju då väldigt fascinerade av Britt Wadner och hennes kämpande. Hennes dåliga ekonomi men, och hennes en månad på Hinseberg, inte minst. Men varför valde Radio Nord att lägga ner så snabbt utan att kämpa emot? Det var någon personlighetsfråga. Det var väldigt intressant. Jag fick träff Ingrid Gärde Widemar som jag pratade om. Hon levde till hon blev över 90 år. Så jag hann träffa henne. Och när vi var tillsammans med en kille som heter Johan Sköld som tyvärr gått bort, som vi gjorde en film. Då intervjuade vi Ingrid Gärde Widemar. Och hon berättade om tiden fram till den här lagförslaget las. Då hade både Jack och Britt Wadner var sitt rum i riksdagen och de träffade Ingrid Gärde Widemar ofta för att ge varandra argument. Men alltså Britt Wadner, det var hennes temperament att hon hade alltid kämpat och hon skulle fortsätta kämpa som jag uppfattade. Medan Jack, han tog nog sitt idrottsmannaskap mer. Alltså han var ju gammal idrottsman och sa nej, den här matchen är förlorad. Det är ingen idé att dra ut på det. Så att jag tror att det var två skilda temperament som gjorde att det blev så här. Att en kämpade vidare. Och jag och Britt Wadner följdes liksom till tåget när hon skulle till Hinsan. Och tusen, ja du var där. Så att liksom. Men farsan, det förstår jag att något sånt där skulle han aldrig ge sig in på. Det skulle han tycka var pinsamt bara. Att liksom bli martyr. Utan han, nej okej. Okay. Den här matchen är förlorad. Nu struntar vi i det här. Men det är intressant för det var ju två väldigt olika sätt, tillvägagångssätt. Man kan väl säga att Nils-Erik Svensson drog väl ungefär samma slutsats som Jack gjorde. Ja. Han drog sig ur och Britt tog över. Kenneth. Ja, lite komplettering bara. Ja. Vi pratade om nyheterna där. Så, alltså när jag jobbade där, då hade vi ju ett sätt att plocka in nyheter. Kan du stå men, upp så vi kan höra? Jaha! Ah. Du kan gå med mössan. Ja. Men den är för liten, för det här är kaffet. Som... Det där är en unik mössa. Oj, vad folk det var. Ja, jo, så här är det. Från början körde vi över, vad heter det, Statens Radio har jag för med telefon va. Men det klippte de ju av sen så småningom förstås. Så att vi hade en vanlig, så att säga, liten kommunikationsmottagare som gick på kortvåg. Och ett interface och sen en gammal teleprinter. Och så fick man skruva och ratta på den där skiten tills det funkade då va. Och då kunde man ta de här teleprinter... Meddelarna, det var ju liksom 90% tass i för sig va. Men de nyheterna hade man på natten då och körde ut då.
Och så klippte man till dem och la dem till killen som skulle hallåa på morgonen då. Så hade han lite nyheter där. Så det var en liten komplettering. Ja. Okej. Jo, även det här då, som sagt, i början så fick man ju ha kontakt med land från båten med radiotelefoni, men det slutade, det fick man ju efter ett, hur lång tid var det, Seve, som man kunde ringa in och ringa ut till båten? Det var nog bara ett par månader. Det var faktiskt så också att det blev vissa ekonomiska skärpningar på kontoret, skulle jag vilja säga. Antar att ni andra håller med om det. Från starten, när det visade sig att det kom in en massa annonser. Och följaktligen så lades det vissa ekonomiska synpunkter på den här dyra radiosamtalen. Vi pratade om en tid när inte alla gick runt med en egen telefon, utan att man fick beställa, jag tror det var säkert halvtimmar i förväg i varje fall, för att få ett samtal ut via Stasnäs radio, som det hette på den tiden. Men när jag ändå står upp här, det är en sak som jag tycker du underskattar lite grann, Jack, och det är ju att tidningarna i Sverige, de var ju naturligtvis rädda om sina pengar, vilket man ju förstår. Vi ser ju idag hur det är när internet har tagit alla deras annonser. Så att de var ju från början, du sa Expressen ett undantag, men du tänker kanske på chefredaktören. Jag tror att ekonomichefen och annonscheferna och sådär, de hade nog en annan syn än Expressen hade på ledarsidan. Och dessutom så ska vi inte glömma bort att tidningarna och Sveriges Radio, eller heter det Radiotjänst fortfarande då kanske, hade ju en underlig... ett underligt äktenskap. TT, som ju ägdes av tidningarna, Nyhetsbyrån TT, de hade ju monopol faktiskt på riktiga nyheter, enbart nyheter. Dagens Eko på Sveriges Radio, som finns än idag, på den tiden kunde de inte ha egna nyheter, utan det var just Eko, alltså man kunde kommentera dagens händelser, men inte köra ut några egna nyheter. Det tillkom sen kanske med lite fart ifrån Radio Nord, en centralredaktion. Men det var en lång kamp länge. Jag har ju själv jobbat på Ekot, och TT gjorde vad de kunde för att sabotera våra sändningar, skulle jag nästan vilja säga. Men det är en annan historia som jag ska ta. Jag kan dra en liten historia om det Jan berättade. Om ni tänker en, jag tror det var en söndag morgon, ett kavlugnt Östersjön, spegelblankt var det. Då kommer den här svenska flottans ubåtar upp bredvid oss. Och killarna går in och får lite mat och snackar med varandra. Jag sitter i studion, och efter några minuter så tänkte jag, jag kan ju beskriva det här, att de är här. Och så kom det jagare och torpedbåtar och massa båtar in mot oss. Och jag refererade det där, hur de liksom kom och så vidare. Och det gjorde jag i fullständigt god tro. Spänningen mellan Sveriges Radio, oss och regeringen, och det som Jan har berättat här, var ju väldigt starkt på den tiden. Men jag berättade jagarnas positioner och ubåtar och så vidare. Och då ringer plötsligt en amiral till Jakob och säger, fan, han har förstört hela vår övning. Det går ju inte. Varenda jävla båt vet ju var alla båtar är någonstans. Och då var jag övertygad om att nu får jag sparken naturligtvis. Det fick man var 14 dagar inom planen. Men då ringde Jack ut till båten. Det var på den tiden man kunde komma i kontakt där. Och jag var ju beredd på verkstad. Då säger Jack, det där det ska vi ha mer av. Gå på! Jag kände, jag kommer från Hagfors, jag kände Lasse Karlsson. Ja. Han berättade en rolig grej när reklamen... En före detta tekniker alltså. Ja, för
när det var reklamen för Certina, då skulle väl tekniker eller vad, då var det snabbt in och säga rätt tid. För var det inte rätt tid och det inte hann med, då fick de köra där lite många gånger till. Jo, det var ju förinspelat då, Certina, tick-tack, tick-tack, klockan är nu. Och då var man ju tvungen att springa om man var en bit bort på båten. 20.32! Sådär var det alltså. Och det var ju många gånger som det inte gick så bra. Så det var, det hände ju förstås mycket ute på båten, har man ju förstått. Både det ena och det andra. Så att det var säkert ett minne för livet att ha fått jobba på Radio Nord, så kan vi säga. Precis. Ja. Nej. Och det är fantastiskt att vi kan prata om det alltså mer än 50 år senare. Och att det är några som fortfarande kommer ihåg det. Och att några finns med oss fortfarande. Jag var på sjukhuset här för ett tag sedan. Jag råkade vurpa. Och jag låg på Sabasberg och där ligger en massa avdelningar. Och det fanns inte en enda människa på min avdelning som inte visste vad Radio Nord var. Det var märkligt alltså. Det var, varenda en visste exakt vad vi hade gjort. Och det var ju rätt generation. Ungdomen har ingen aning om det här. Nej, det är klart. De har andra saker. Björn, sen tar vi en paus. Ja, sen är min tid ute. Jag har en liten grej för att lyssna sin bok. Ni hör på min dialekt att jag kommer från Gotland. Jag var DX-are redan då, vi var några stycken på Gotland och visste att Radio Nord skulle komma igång. Så gissa om jag som var riktig landjägare var på här för att bli först att rapportera signalerna från Radio Nord. Så vi låg och jagade den i princip dygnet runt på de frekvenser, närheten av frekvenserna där vi trodde att de skulle börja sända. Så egentligen jagade vi testsignalerna. Och så småningom hörde vi testsignalerna och så var det väl någon jingel antar jag. Och jag skickade in en lyssnarrapport. Jag vet inte om jag blev först i Sverige, men troligen inte. I alla fall kom det till tidningarna på Gotland kännedom att jag, gotlänning, hade skickat in det här brevet till Radio Nord. Så det kommenterades på ledarplats. Jag hånades för att jag lyssnade på Radio Nord. Jag kommer aldrig att glömma bort det. Tack Björn. Och Jan är ju kvar här så att det går bra att prata med honom om vad det nu kan vara för någonting. Stort tack. Tack så mycket.